Grejerna. Nej. Jag tyckte det var en bra idé att liksom bara skära av allting. Då allting löst. Du fortsätter så här så skär jag av dig snuppen med gasen. Det är som du sa förut, när Liljev kommer inte ens ut av dragkedjan så det vore ju katastrof om du tar bort resten. Jag tycker han ska ha så här fram, högt fram och lågt bak. Carolina skåt, har du hört av sånt där? Nej. Jag antar att det är något sånt här, eller? Sen är upppissad fram bara, det är därför det är så lågt där bak, men... This is a look and a half. Så bak sitter där, och jag små testar lite grann. Det är fortfarande lite piller kvar att göra, men... vi har börjat med fram. De gamla grejerna kämpar oss lite grann, för att de vill inte lossna. Men efter att jag gett på den här sidan igen med favoritverktyget så gav han med sig. Så nu sitter det faktiskt, berg och allting sitter på den här sidan redan. Så fram var om något ännu simplare än bak. Så här är överfästet, och när jag köpte det kittet så fick jag ju med såna här plattor. Både fram och bak hade jag tur nog att inte behöva göra i princip någonting åt det överfästet. På de här fram så satte jag in en egen gängstång i mitten för att kunna centrera på den där stötdämparen satt i bilen. Förut hade de gjort en gängstång direkt i bälgen. Men jag använde hellre det hålet för att fästa själva plattan ordentligt. Och sen då får man det centrerat, den här faktiskt är i mitten. Så det på den överplattan har vi bara sett dit en gängstång för centrering. Och sen den underplattan. Gjorde vi samma sak som bak, vi kapade av den här liksom själva skruvytan. Och sen gjorde vi en liten läpp på den så att den kan ligga i originalfjäderskålen. Den är även förskjuten åt ena sidan, jag vet inte om det syns. Den är förskjuten åt ena sidan så att bälgen ska komma, om det här är länkarmen. Då ska bälgen komma ut lite grann extra i underkant av länkarmen så att bälgen blir värsta kurvad så här när man ligger och kör, att den ska vara så rak som möjligt. Så är läget. Och andra sidan, som sagt, den är inkopplad och alltihopa, så att den går att testa i princip. Men jag ska sätta dit den här sidan först. Jag måste bråka lös länkarmen här också. Men sen efter det, då är det bara, allting är klart, det är bara att bulta dit. Sen vet jag inte, sen har jag bestämt mig om jag ska ställa ner den och testa eller om jag ska försöka flytta på stötdämparen på en gång. För stötdämparen original sitter i fjädern. Ja, nu sitter han inte där, men den går upp genom fjädern. Och det funkar inte riktigt när man kör påsar. Så vi måste flytta stötdämparen. Jag tror att jag kan... om jag gör fäste här i länkarmen och sen någonting i ramen så kan jag typ vuscha innan lite snett här emellan. Men ja, vi får jobba på det på något sätt. Ja, nu ska jag sätta dit den här sidan. Brinner det mycket? Ja, övertalad. Ja. För alla YouTube-videos, jag var osäker tag på om jag hade missat någonting. Så var jag tvungen att kolla på YouTube och alla bara, se till att ha en domkraft under för den där kommer att flyga iväg, och man bara, nej. Jag tror det problemet är att de har inte salt på vägarna. Nej, men nu börjar det glöja till här så att... Jag tror att alla leder på den här redan är slut. Ja. Men nu tänkte de inte vara bättre. Men nu har jag besiktat ett år i alla fall. Ja. Eller tills att jag får omväs. Ja, jo, det märker man ju.
Nu har vi bråkat klart. Så, bergen är där inne, precis som på andra sidan, ser ni. Stötan med original går genom fjädern, finns det ingen plats för stötdämparen längre. Så vi har tvingat att flytta den. Så vi flyttar den här till bakkant av länkarmen. Gjorde ett fäste i ramen, bultat. Och sen svetsar vi en liten flärp här på länkarmen. Det kan hända att jag måste göra typ något, vad heter det, typ styva upp med sån här typ förstärkningsplåt här, men det är lätt att komma åt, så vi kan prova att göra det sen efter vi har testat på lite grann. Och sen upp till är bergen centrerad de i originalstötdämpa fästet, till och med kan jag återanvända gummiplutten till stötdämpan så att han sitter bra. Så nu ska jag bara ställa ner bilen och så ska vi, eller jag måste sätta lite stötdämpan på andra sidan. Sen ska jag ställa bilen och sen då ska vi prova. Hello Michael! Hello my international friend! Yes, yes, it's time for the car to go down to the floor! Jag hoppas bara på att ingenting tar i nu. Jag tänkte så att han inte tar i någonting på insidan. Ja, precis. Jag sköter kraften, ja. Om du säger stopp. Ser ju godkänt ut hittills i alla fall. Det är nice. Och mina krängningshämmare kunde sluta knäpp, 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 knäpp. Allting går ju fritt än så länge. Kan jag sänka? Ja, jag tror att det är grönt faktiskt. Jag ska dubbelka domkraften på andra sidan. Nej, ja, kan jag inte. Kan du visst. Jag har mycket för helvete. Han ser låg ut. Han ser låg ut. Sussi, den är låg. Micke? Ja? Kommer du få ut domkraften? Ja, det är jag orolig över. Ja, men han är ju god, men alltså... Men det går! Ja, det går! Ja! Uträknat! In i minsta detalj. Nu går han ju på höger på den här sidan. Alltså. Nu är det låg. Den är låg. Taget. Ja, oh, fan! Alltså? Ja. Är det på riktigt? Ja! Nämen! Det är för fan 2 centimeter nästan. Ja, gasystemet har ju en hel näve till backen. Men då så. Det sker fan i fartgruppen i stan. Man har ju påsar, man kan ju bara höja. Sweet! Det är tomt där! Det är tomt här just nu! Vad har du gjort? Va? Ja, vi måste dra kablarna ordentligt sen så jag slipper hålla i den. Ja. Är det provisoriskt? Det är provisorisk kabeldragning, vet du. Jag måste tjuvkoppla lite grann för att få pumparna att gå. Ja. Men det duger ju bara på att testa så att... Ja. Stannar han själv eller? Ja, stannar själv efter ett tag, men det är så högt tryck i han så man måste... Jag vet inte hur länge man måste hålla i han. Jag har aldrig hållit i han så länge i alla fall. Ja. Ska vi prova att pumpa lite grann bak här? Ja. Åh! Där är bak. Ja! Det man måste hålla in de här jävligt länge innan han orkar liksom fylla hela. Lite sån här. Men det funkar. Ja, precis. Helvete vad högarna bak nu. Ja. Får jag sin huvud där. Bättre. Nu så. Jag minns inte hur han såg ut. Original. Men det känns som att han är högre. Ja, han kan ju definitivt... Om någon ser det här tänker de ju inte tänka att den är sänkt i alla fall. Nej. Det är det viktiga. Den ska kunna se original ut. Ja. Så fort Tusse kommer det bara... Upp fort som fan. Jag är beredd på alla runt om nu då.
Så alla runt om ner igen. Nice! Som fan! Här behöver vi kanon. Ja! Jag har lite mer än fingertjocklek därifrån. Men då går det att köra rakt fram när man är totalt bött. Det är perfekt. Ja! Och sen kan man, när man faktiskt behöver svänga, kan man engagera sig och höja sig lite grann. Om man vill. Och så behöver man kanske inte köra så här hela tiden heller. Jag vet inte hur bra det är för bälgarna. Nej, jag tror inte det är bra heller. Man lämnar lite grann i dem hela tiden. Nu måste jag, jag ska den där kabeln till pumpen. Jag ska sno in den på någonting lite snabbt här. Är det på en VR-relä eller? Ja. Bara ta om till fan. Ja, men grejen är att bakljuset är inte igång när man slår igång bilen. För att Amerikan. Ja. Så jag ska göra det lite snabbt, sen tror jag vi ska backa ut den och ha en maxfylld och så bara... Bara en position! Jävlar vad långt ner jag var! Är du nöjd nu, Micke? Ja, kunde jag ha varit plattare. Nej, jag är nöjd. Så länge jag får till den andra bergen på ena sidan så han håller tätt-ish. Så då är jag bra sen. Jävlar vilket stup.